svenska rättsväsendet är hotad. Ja, det menar tidigare överåklagare Sven-Erik Alhem efter att TV4-nyheterna igår berättat att högsta domstolen för första gången givit resning ett mål där brottet provocerats fram av polisen. En absolut förutsättning för att man ska kunna få en fair trial, en rättvis rättegång, är att också förundersökningen är rättvis. Och det har den inte varit i det här fallet. Högsta domstolen är mycket hård i sin kritik mot polisen när det gäller den man som 2003 greps för vapenbrott efter brottsprovokation från polisens sida. Och domstolen kan nu vänta sig mängder av resningsansökningar i liknande fall, eftersom förtroendet för polisarbetet nu är naggat i kanten. Jag tror att detta kommer att medföra en minskad tilltro till rättsväsendets brottsutredningsverksamhet, dessvärre. Varför då? Om man säger att polisen haft en spaning så kommer försvararen i varje fall att rikta ett frågor. Är det verkligen sant? Är det en spaning som ligger till grund för detta? Eller finns det någonting annat med i bilden? Klart att från att ha varit restriktiva tidigare i det här avseendet så kanske vi får bli det än mer. Men metoden som sådan skulle jag säga, den är väldigt viktig för oss, framförallt i kampen mot den grova och den organiserade brottsligheten. Kan det bli svårare att få folk att jobba som infiltratörer? Det tror jag inte. Ja, jag är inte förvånad, utan hovrätten har gjort en korrekt bevisvärdering helt enkelt. Vi kommer att kräva skadestånd, ja. Vad säger du om den här långa processen? Förskräcklig. I vilket avseende? Rättsövergrepp. Vad grundar du det påståendet på? För att jag har bett att vederbörande polismyndighet skulle lämna över analysen av allt TK-material till annan enhet, men det gjorde de inte. Och TK-analys, det handlar om analyser av hemlig telefonavlyssning. Hade det materialet gått igenom hade det inte blivit något åtal, hävdar advokat Per Liljekvist, som redan nu alltså säger att han och hans klient kommer att kräva skadestånd.